att ta ett väldigt stort ansvar i år med tanke på att hon har också allsvensk rutin sedan senare. Ja, det blir också viktigt såklart då för BP som mest troligt kommer vara tillbaka tryckta i många matcher att sida så att säga i backlinjen här uppställningen. Men det är alltså Sandberg som spelar vänster och Hoff Persson höger. Och Persson har ju fått tagit ett lite längre eller ett steg lite längre ner i banan, spelar sedan senast mot Djurgården också. Kommer Örebro då ta sig in i straffområdet från vänster sidan, letar pannan där inne och så kommer Örman då som har ett fint självförtroende med sig in i bagaget från Ua som också får fina lovord, inte bara från dig Petronell utan från andra i BP dessutom. Ja, men det är en spelare som man verkligen har haft tålamod med. Man har gett henne chansen och man har jobbat väldigt mycket. Hämtar upp den. Det är en, två, tre. Örebro spelar inne i boxen. De kollar den kan få förbi och in den. Jajamensan. Nickas undan då utav Wooler. Utav dem. Ja, det är ute och höll i nollan i de 45 minuterna mot Umeå och får starta nu då sin första match i Allsvenskan. Får se där vad det är med Smeder. Jag har inte riktigt hört något men jag förstår att det är någonting med knät. Wallén, vänsterbacken som tar hem det. Lobanova lyfter in det mot... Ja, visar de prov på sin snabbhet och Sandberg. Så rycker sig loss och hittar då Öhman. Wooler emellan. Ja, det är också bra läst utav Wooler igen. Väldigt bra gjort av Wooler, men framförallt Sandberg. Helt rätt att ta fram den bollen. Obostad, svenska. Ja, det är det verkligen. Och speciellt när man är ett lag som... Nu tog ju BP sista platsen. Ska se om det händer något där. Men nej, det blir hörna. Men att man tog sista platsen upp till allsvensk. Kovacs. Ja, Pelgander man uppfattar inte den. Mer få fast den så att man sen kan flytta upp sitt lag. Pelgander driver fram spelet här nu för Örebro. Inlägget kommer och där fanns både Öhman och Hellström. I nästa läge så hamnar bollen en bra bit utanför. Lite åt båda hållen här nu. Borrero, bra yta där. Ut till Lobanova. Får inte förbi Sandberg. Återigen bra försvarsarbetet inne i straffområdet. Och försvara linjerna där väldigt bra. Wooler. Lobanova. Så jag tror det blir tufft, men det är fortfarande jättemycket kvar av matchen. Dessutom så har man ju då ingen Frida Törnqvist att tillgå idag. Det är ju en nyckelspelare i sådana här positioner att sätta in. Finns senast, men gick ut efter bara, vad fick hon, en kvart eller någonting. Fick ett skott i huvudet. Så det är frågan ifall hon ens är spelbar idag och hur många minuter hon kan spela. Men annars är det ju en sån spelare som är väldigt offensivt bra och kreativ. Hon kom in 69, utbytt i 86. Kollanen som skickar in på nytt då. Pico Jemse. Ah, det är offside, ja. Det märks ju också. Och Rantanen är fri! Nej, det var ju faktiskt Wooler där, ja. Ja, men det var nära att hon ändå fick... Hellström. Har Lockwood med sig på insidan. Hellström trycker sig fram och kommer långt ner. Och Lockwood. Jag har gjort en väldigt bra match. Ska rätta mig själv. Hon var faktiskt ner i division 1 och spelade i fjol. Så det är ännu större kliv såklart. Nu får ni på minut så är det Rantanen. Viker in då med sin vänsterfot. Får inte på något... Vidare avslut, om det nu var tanken. Hon vill gärna göra ett mål till, ja. Ser det ut som. Har lägen att passa, ta med sig bollen framåt i första touchen. Väldigt bra gjort. Som alltså lite på egen hand då valde att... James är stark.
Frispark BP, du måste ju desperationsnivå. Thank you.